Heisenbergs obestämdhetsrelation Jag har fått lite tips av Mattias Jonsson Hake och Martin Grip. Först klassisk fysik, Polarisation av ljus. Man lyser med en lampa på ett polarisationsfilter 1, så jag tar jag ett annat filter 2 och så vrider den här lilla pinnen så att det är 90 grader relativt filter 1. Då kommer inget ljus igenom. Om jag sedan trycker dit ett filter till, då kan jag få ut mer ljus, trots att vi kallar det filter. Om man sänker intensiteten så att det bara kommer en foton åt gången, det minsta möjliga paketet av ljus, det kallas kvantoptik. Kan det vara så då att när vi stoppar in ett filter för fotoner att vi får in mer ljus? Den frågan kommer vi indirekt besvara i den här videon. Obestämdhet och mätprocessen går inte att skilja åt i kvantfysik. Jag kommer att använda lite matematisk formalism här. Är du bara intresserad av grundidéerna så kan du skippa härifrån en liten bit framåt. I Susskins bok så tar han upp princip 2. Att mätning är ger egenvärde av en operator. I det här fallet en linjär operator L. Betecknas med fet stil som ett egenvärde lämna i. Det kan vara flera olika egenvärden. Till exempel det här tillståndet som är en superposition med sannolikhetsamplituder alfa u och alfa d av tillstånden up och down, alltså upp och ner, till exempel av spin. Eller 0 och 1 om det är en kvantdator. När vi mäter så kollapsar det med sannolikhet alfa u, absolut upp kvadrat till tillstånd, till exempel u. Och den här kollapsen diskuteras här i kapitel 4.14. Nu ska vi beskriva den matematiskt. Viktigt finstilt i sösken är unambiguously. Om detektorn inte är ideal så kan vi inte säkert säga det som står här. Men om detektorn är ideal så är vi säkra nu på att tillståndet är upp. Därför är obestämdheten omedelbart efter den här mätningen noll. Så man kan nu representera U och D som två komponentsvektorer. Den totala vektorn är i så fall det här. Hur verkar då den här kollapsen på en sån här vektor? Ja, och den väljer ut U-komponenten. Så det blir så här, men då måste man normera om det annars är det inte 100% chans att få det här tillståndet man väl är här. Utan det vill jag ville poängtera här var snarare att den här 2x2 matrisen som är ett abstrakt försök att representera mätprocessen där vi mätte tillstånd U, inte inverterbar. Det är inverterbar. Determinanten av det här är 0. Så när vi väl har kollapsat så har vi introducerat irreversibilitet. Det är svårt att tänka sig hur vi skulle kunna gå tillbaka här, för det här tillståndet har ingen information längre om till exempel relativa koefficienter mellan de här två. Ett vanligt missförstånd här diskuteras här i 3.5 Mätningen inte är inte samma sak som att verka med en viss operator. Till exempel mäter du spin i Z-led så får du i och för sig egenvärdet av den här operatorn som är det du skulle få när du mäter det här tillståndet med en idealdetektor. Men verkar du med den här operatorn på ett, något som inte är ett egentillstånd så får du inte bara det egenvärde du kommer att mäta. Utan i det här fallet en superposition. Så Läs igenom och begrunda det här kapitlet. I alla fall Poängen här var kollaps. Den här kollapsen som verkar vara irreversibel verkar på något sätt stå emot den unitära tidsevolution som man har mellan mätningar. Att tillstånd tidsutvecklas kontinuerligt utan någon sån här abrupt kollaps. Folk bråkar rätt mycket om vad verklighet i så fall är. Sösken tänker försöka hålla sig till fakta. Det finns en annan filosofi i kvantfysik som är Håll tyst och räkna. Det är inte det vi gör här. utan Vi måste försöka fundera lite på vad betyder mätprocessen men vi ska försöka hålla oss till fakta. Låt oss nu vara allvarliga och seriösa i vår formalism introducera Inget. Så B för Blank. Vi gör ett sammansatt tillstånd, eller ett tensorprodukt tillstånd av vad kvantspinnet egentligen är och vad apparaten visar. Innan vi gjort mätningen så visar apparaten ingenting. Men mätprocessen introducerar en snärgelse mellan apparaten och systemet. Ingen kollaps sker då överhuvudtaget. Det här tillståndet blir det här tillståndet. Vi har fortfarande kvar de här koefficienterna alfa u och alfa d, så det har inte försvunnit information i den bemärkelsen. Ifall spinnet är upp så är mätapparaten plus 1, ifall spinnet är ner så är mätapparaten minus 1. Hur ska jag representera det här som en matris? Jo, om jag också tar med de här felmätningstillstånden, att spinnet egentligen är upp men apparaten har fått minus 1 och tvärtom. I en så spelar de ingen roll, men i princip är de med. Då har vi sex tillstånd som avbildas på varandra. Det är den här pilen, så det är alltså en 6x6 matris. En sån här pil som representerar en operation på ett kvanttillstånd kan man ibland tänka på som en kvantgrind, ungefär som en logisk grind i en dator. Och en viktig fråga här då är en kvantgrind reversibel? Är den här 6x6 matrisen inverterbar? Tänk lite på det. Sen finns det väldigt mycket tankar kring det här, till exempel i den här boken om kvantfältteori. Vad händer när man tar de här spinnen långt ifrån varandra? Det diskuterar jag i den här populärvetenskapliga artikeln i Kosmos. Så ett viktigt experiment här är dubbelspalt med elektroner. Hitachi gjorde ett sådant experiment på 80-talet. Jag har inte rätt att visa videon men den finns på den här sajten. Om man skjuter elektroner genom en dubbelspalt, och det är inte riktigt en dubbelspalt men man kan läsa mer här exakt vad det är. Så får man förstås olika prickar på skärmen. Men när vi fortsätter med det experimentet så händer något väldigt mystiskt. Feynman säger det är absolut omöjligt att förklara på klassiskt manér. Det är egentligen det enda mysteriet som finns i kvantfysik. Vi kan egentligen inte förklara utifrån saker som du redan vet, utan vi kan bara berätta hur det funkar. Och sen har vi en formalism som beskriver vad experimentresultatet är. För att förklara vad det är måste vi först förklara vad man hade väntat sig i klassisk fysik. Fimen använder en kulkanon som man skjuter på dubbelspalt men får inte vara så våldsamma så har med gymnasielärare på Älvkrigsgymnasiet kommit på det här experimentet där man släpper svartade stålkulor genom två hål. När de rullar ena hålet, exempel 1 och faller ner så markerar man hur långt i x-led de hamnar så prickar in det där, tar en till och så faller den kanske i två, och så prickar vi in hur långt i x-led den hamnat. Till slut blir det ett histogram. Men det är klart, de här stålkulorna faller på pappret en och en. Så det kan inte gärna bli ett interferensmönster med ett central maximum och mörka ränder som det hade blivit i vågfysik. Men när Hitachifolket fortsätter göra sitt experiment med dubbelspalt av elektroner så börjar ett mönster framträda. Kan du se ett mönster i de här prickarna av vad elektronerna har träffat? Kanske nu? Och Får du inte en kuslig känsla när du ser det här, särskilt när du ser videon, så har du kanske inte riktigt förstått vad det visar. Så det som visas är alltså att vi skjuter elektroner mot en dubbelspalt. och... När vi väntar länge så bildar elektronträffarna tillsammans ett interferensmönster trots att de åkte igenom dubbelspalten en och en. De var aldrig in i experimentet samtidigt. Så kan de verkligen påverka varandra in i experimentet om de aldrig var där samtidigt? Det var det här jag menade, det här är det enda mysteriet. Det här är helt omöjligt att förstå i klassisk fysik av elektroner som partiklar. Om ni inte såg något samband så kan det vara på grund av det här citatet av Lovecraft. Så återigen, det är ett centralmaximum, det är några mörka ränder här. Så låt oss göra ett första försök och grovt uppskatta vad det här experimentet säger om obestämdhet hos elektronläget i Y-led. För det första så måste obestämdheten i läge här vara minst spaltavståndet D. Men när elektronen kom in, den var på väg i X-led, den hade en viss initial rörelsemängd. Och Efteråt måste både rörelsemängd och läge ha blivit obestämda. Rörelsemängden för att om den ska komma upp hit, så måste den ha viss rörelsemängd i Y-led. Men förhållandet mellan obestämdheten i Y-led och ursprungliga rörelsemängden ger en viss vinkel med hjälp av formen för liten vinkel. På samma sätt så mörka positioner på skärmen så den här formen från klassisk fysik approximativt den här vinkeln i radianer. Så nu kan vi gånga ihop de här obestämdheterna. Att det här är minst D och den här är minst P0 gånger den här vinkeln. Då tar lambda ut sig. Så oavsett vad den här abstrakta våglängden var här borta så ser vi att obestämdheterna är tydligen begränsade av plankkonstant. Dvs de kan inte vara samtidigt bestämda hur noggrant som helst. Så jag kommer att kolla på en noggrannare obestämdhetsrelation sen. Men redan här ser vi att det här experimentresultatet till exempel tvingar oss till någon slags obestämdhetsrelation. Återigen, om du tycker det verkar konstigt det här så är det inte ensam. Susskin skriver att det här var så djupt, så svårt men ändå så spännande att folk har börjat fundera på det igen. Bohrs enda svar till Einsteins sista stora upptäckt Snärrelse var att ignorera det. Schöringer som hade Einstein skrev så här. Snärrelsens kusliga betydelse är att den är involverad i varje mätprocess. Ett annat sätt att säga det är att veta allt om det hela det betyder inte nödvändigtvis att man vet allt om alla delarna trots att vi har separerat dem. Det är inte för att vi inte vet något om hur de växelverkar, det är för att de växelverkar. Så med det här, ett spin i U ett spin i D med en viss specifik fasskillnad. Det här är ett maximalt snävt tillstånd av två spinn. Att förstå det är en del i att förstå kvantfysik, en del i att förstå även mätprocessen. Så här är första artikel om obestämdhetsrelationen 1927 och uppföljare. pratar han just om, kan vi inte titta efter vilken väg elektronerna har tagit? Kan vi ta reda på vilken väginformation, om vilken spalt elektronen åkte igenom, från källan S, source, till detektorn D, den här skärmen? Vi sätter en lampa här och så fångar vi upp fotoner när den studsar en foton från lampan mot den här elektronen i den här detektorn. Så ser vi att det blinkar till i A så vet vi att den har åkt genom 1. Men vi har också ställt upp en detektor B för att detektera den som får inom två. 2. Kommer den här fotonen från ettan in i B då har vi tappat information att vi tror att den var i 2 men den var egentligen i 1. Så en bra detektor har B approximativt 0. Och I Diracs notation med Kett och Bra så skriver vi upp så här. Att fotonen och elektronen börjar i källorna S och sen hamnar i Foton är A och elektron är D kan vi skriva med den här amplituden. Sannolikhetsamplituden, att gå från källa till spalt 1 och att gå från spalt 1 till detektorn medan fotonen i A är A om den går via 1 och B om den egentligen gick via 2. Medan att den hamnar i B blir fel om den går via 1. De här fyra konstanterna hade kunnat vara A, B, C, D men nu har jag satt A här lika och B här lika. Då är den onormerade sannolikheten det här. Om vi antar att de här komplexa talen D1 och D2 ges av det här. Kolla du med på att om du stoppar in det här här så får du det här uttrycket. Väljer vi nu några enkla värden för A, till exempel 1 här och här, så kan vi med till exempel matematika rita hur det ser ut, det här mönstret. Och notera att det är ett väldigt förenklat mönster. Här tar jag inte alls hänsyn till exempel till att intensiteten avtar ju längre upp man får på skärmen. Så bara med bra detektorer som har liten chans att ha fel, så förstör vilken väg informationen, vårt interferensmönster. Om detektorsystemet AB är sämre och sämre så får vi tillbaka interferensmönstret. Vi har antingen Vilken väginformation eller Interferensmönster. Nu kanske en del tycker att de ser ett mönster även här, så när man pratar seriöst om detektorer måste man sätta en siffra på vad är det minsta möjliga detekterbara interferensmönstret. Jag vill också påpeka att Hitachi är egentligen en variant av dubbelspalt. Här är en lite nyare variant där de verkligen har en liten skärm som de sätter för ena spalten. Om vi går tillbaka till det här med enstaka fotoner så kan jag rekommendera hemsidan för gruppen KOMKO på Stockholms universitet när de berättar om enstaka fotoner i kvantoptik och de har även några videor. Andra delen av den här videon pratar om obestämdhet lite mer precis, inklusive en tentuppgift. På någons gravsten står den här relationen. Försök gissa vem. Det här betyder att observerbara storheter, q och p, som inte kommenterar, det vill säga ordningen p, q eller qp spelar roll, då uppfyller de en obestämdhetsrelation. Faktum är att när vi specificerar tillstånd måste vi specificera egenvärden av en komplett mängd kommuterande observabler. Eftersom vi inte samtidigt kan mäta till exempel x spin och z spin så kan vi inte ange dem samtidigt. Så vi måste hitta observabler till exempel i det periodiska systemet som kommenterar. Det är lite lurigt huruvida de här som vi använder i det periodiska systemet verkligen är bevarade. Men den frågan får vänta till en mer avancerad diskussion. Låt mig först säga att det man ofta kallar Q i analytisk mekanik kallar vi X. Och H genom två pH-streck och, och 1 genom I är minus I. Kolla att du är med på det. Så det här kan man också skriva som kommentator x och p som alltså bara står för xp minus px är lika med imaginära enheten gånger h där h är h och 2p. Från den här fundamentala kommenteringsrelationen kan man via olikhet härleda obestämdhetsrelationen. Så här ska jag ska gå igenom det i detalj men låt mig bara skissa snabbt vad grundidén är. Har du två vektorer x och y så jag ska lära produkten, längden är skalärprodukten längderna multiplicerade med varandra gånger cosinus av vinkeln mellan dem. Eftersom cosinus som beloppmax max kan vara 1 så betyder det att det här är begränsat av produkten av längderna. Den här olikheten eller en variant på den kallas Kurs Schwarz olikhet. Den implicerar att produkten av obestämdheter inte kan vara mindre än halva beloppet av medelvärdet av en sån här kommutator. Mer precist det här. Den här formen står i Fysisk Handbok och den står i Sösken. Det är alltså obestämdheten i observablerna A och B är begränsad av Väntevärdet i ett tillstånd PSI av kommutatorn AB och så alltså beloppet av det och en halv. Så stoppar vi in det här i den här ekvationen så får vi det här. Och Nu har vi en precis definition på vad det här betyder. Det är standardavvikelsen. Alltså roten ur observabel i kvadrat medelvärde och medelvärdet i nollan så måste man dra av medelvärdet först. På vems gravsten står den här kommenteringsrelationen? Det är Max Born som också fick nobelpriset för sannolikhetstolkningen av kvantfysik. Och Born var mentor till Heisenberg i Göttingen. Innan vi går vidare till att räkna lite på det här, låt mig bara ge en varning att egentligen så ska det stå en enhetsoperator här, som säsken ofta kallar I för identitet. Men om vi tar den här ekvationen på allvar och tänker det är X och P som någon slags matriser, så tar du matrisspåret av vänsterledet, det är summan av diagonalelementen. Eftersom det här gäller, så blir det en motsägelse. Om inte det här kanske inte är matris utan de är oändligt stora eller de blir ett gränsvärde, då behövs lite mer avancerad matematik. För den som är intresserad av det så kan vi återkomma till det på senare kurser. Eller kanske bara titta i de här böckerna. Så här ska vi försöka se vad vi kan vi göra utan att veta så mycket om funktionalanalys och Hilbert Rum och bara acceptera att vi kan skriva något sånt här. SAS så här, här lida Heisenbergs rörelsekvation som i någon bemärkelse ersätter Newtons f-ma i kvantfysik. Tidsutvecklingen av operatorn l ges av i genom h-streck gånger kommutatorn av Hamilton-operatorn som är energin väsentligen, med operatorn självt l. Så den här tentuppgiften är, använda den här rörelseekvationen som står i Fysisk handbok för en fri partikel där energin är p2 genom 2m, alltså en halv m kvadrat, där p är rörelsemängdsoperatorn. Uppgift a är, visa att rörelsemängden p är bevarad, visa att lägesoperatorn beror på tiden som på samma sätt som för en fri partikel i klassisk mekanik, förutom att obestämdheten ökar i tiden. Och det här kan hjälpa oss att visualisera dubbelspalt experimentet utan att använda någonting i stil med en vågfunktion psi av x. Och I siffror kan vi försöka räkna ut till exempel hur länge tar det för en fri elektron att obestämdheten i X ska växa från till exempel 1 nanometer till 10 nanometer. Och notera att i sösken är alla operatorer är stora med fet stil, inte små bokstäver som på Borns gravsten. Jag har fortfarande inte sagt något om vågpartikeldualitet, det är för att det egentligen är mycket mer abstrakt än man ofta erkänner på en grundkurs. Så låt mig ta den här videon från den här fantastiska sajten. Vi tar ett med partiklar och som vi sa tidigare så blir det inga interferensmönster. Tar vi en klassisk våg så blir det inte fransmönster när den träffar skärmen. Och Det är inget konstigt. Sannolikhetsvåg eller materievåg. Så när den får en spalten så interfererar den med sig själv. Men när den mäts så är den bara en prick på skärmen. Vi tar det igen. Den kommer här. Prick på skärmen. Och så vidare. Så Mätningen är verkligen en kollaps till en viss position. Men sen efter många mätningar så får fransmönstret. Och Nu tar vi frågan om vilken väginformation vi ställer en detektor här och tittar. Då kollapsar den till ena spalten. och Den kommer bara från ena spalten. Den kollapsar till ena spalten. men kommer bara från ena spalten. Den kollapsar till andra spalten. kommer bara från andra spalten. Och Då blir det inget interferensmönster. Så här skriver alltså Sasken. Så Poängen i tentuppgiften var att man måste inte prata om vågfunktioner. Men det kan vara praktiskt. Så man kan till exempel leta vågfunktioner som är egenfunktioner till rörelsemängdsoperatorn, stora P. Sen kan man göra en Fouriertransform. Då blir rörelsemängdsoperatorn en derivata som många är inte är bekanta med fourier transformerna när kommer hit så har vi tyvärr inte så mycket verktyg att förstå det just nu. Och det är delvis därför som det är skönt att inte bara använda det här med vågfunktioner. Men om vi nu tar det som givet, då kan vi beräkna kommentatorn av X och P som verkar på vågfunktionen PSI. Då får vi det här, först så verkar det så, sen så verkar det först på X och sen på PSI. Enligt produktregeln får vi då två termer i andra biten, men de här två tar ut varandra. Så vi får kvar bara IH-streck. Jag vill ta upp det här för att har man aldrig sett det här så förstår man inte när vi försöker lösa schören som jag gör i en annan video. Den totala energin är en halv mv kvadrat plus eventuell potentiell energi, lägesenergi. Och eftersom vi har det här när vi verkar två gånger på psi så får vi andra derivatan, det som står framför, bli kvadrerat. Sen har det 2M där nere. Så det här är den tidsoberoende schören Och Den här formen av kommer alltså från den här, via den här formen av Hamiltonianen med det här uttryckt för P som uppfinner Borns kommentatorrelation som alltså är direkt sammankopplad med Heisenbergs Och Nu några avslutande kommentarer om det här kusliga. Kan elektronerna påverka vännerna om de inte åker igenom experimentet samtidigt? Och det vanliga bemärkelsen av påverkan är förstås svaret nej, det kan de inte. Men de skulle kunna ha någon slags samband som inte är ett orsakssamband som inte är en påverkan. Och Feynman uttryckte det som att historien att partikeln åkte genom ena spalten har någon slags samband med historien att partikeln åkte genom andra spalten. Och Kvantfysik kan formeras som en summa över historier. Och Det är Farmer-diagram. Det går inte att säga vilken av de här historierna som inträffade. Därför kan de interferera. Vi måste addera dem innan vi kvadrerar för att få sannolikheten. Men matematiskt är talet man associerar med varje historia det här. Och det ni är vill säga just nu vad att det här är faktiskt Lorentz-invariant. Det vill säga det är observatöroberoende. Det enda som förekommer här är produkten av energi och tid och den är invariant. Så här skrev Dirac 1927. Jag tillämpar teorin, alltså kvantelektrodynamik som man införde då, till växelverkan av ljuskvanta med en vanlig atom. Om man använder matriser som Heisenberg gjorde och Born, så får man korrekt uttryck för Einsteins a och b-koefficienter som idag används för att beskriva stimulerad dimension i laser. Det här är en filmbiografi om Dirac. Den tar upp en liten kul grej att perfekten på institutionen i Florida som lyckades rekrytera Dirac när han gick i pension sa att att få hit honom vore som institutionen för engelska kunde rekrytera Shakespeare. Så korta sammanfattningen är obestämdhetsrelationen är direkt relaterad till huruvida observablerna X och P kommuterar när man betraktar dem som linjära operatorer som representeras av matriser. Kolleg erik Eriksson som har varit en del här i Karlstad han sa att om vi fysiker gör vårt jobb rätt så behövs ingen Sköningers katt han citerade också Bryce DeWitt som var min handledares man, mångvärdstolkning av kvantfysik. Populärt kan man uttrycka den som att allt som kan hända händer. Det Bryce sa diskuterar Susski i det här kapitlet om mätprocessen och det är egentligen bara att har man verkligen mätt när man har kommit hit? Eller ska man tänka på det här som två olika parallella möjliga beskrivningar av verkligheten? Som Susski säger här, om vi håller oss till fakta så behöver vi faktiskt inte besvara den frågan. För det vi behöver är regler för att kunna räkna ut sannolikheterna att ett visst mätresultat uppstår. Och det är det vi kan testa med många experiment som till exempel att skicka många elektroner mot en skärm.